Tjenare! Idag är jag vid Storsjön. Jag har varit ute på en liten promenad. Och nu har jag varit förbi bilen, hämtat min ryggsäck. Och så har jag tagit med mig murikan också. Så nu blir det lite matlagning. Fantastiskt, det är helt stilla. Det är nog sällan den ligger helt stilla, sjön. Ja. Så där, då undrar ni, vad ska han laga för något gött idag? Ja, idag blir det lite bacon och äggröra. En chilikorv i baconen där med. Ja, det blir gott. Det blir gott. En liten brunch, så att säga. Jag har med lite ved hemifrån. Här låg redan lite skräp och grejer här i. Här finns ju också lite vedpinnar som man kanske kan knuffa in. Ett sånt bomull där. Det är vackert här vid sjön. Ja, det här blir ju superfint. Jag har förberett hemma. Hackat ner baconen och korven där i en påse. Dratt i äggen och lite grädde här i. Hur smidigt som helst. Behöver man inte sitta här ute och skära eller fixa någonting. Allting är redan klart. Det var en svår pinne att ha med. Vi slänger väl på baconen och korvarna här. Vanlig sån ölkorv. Det är gött. En liten stekpade. Där. Perfekt med murikafodralet. Kan man ha det här på bänken.
hade hoppats på lite mer fett från baconet där. Jag tog inte med mig något att steka äggen i, så hoppas att det här fettet räcker till. Och det är bara lite 3 ägg och en deciliter grädde liksom. Inga konstigheter alls. Ta några chiliflakes. Lite svartpeppar. Och lite salt. Så vi ställer den åt sidan. Ställer vi kaffepannan där. Kolla den. Kan det bli godare än så? Jag har en liten sked att äta med, eller gaffel. Nej, jag tar nog skeden. Det är enklare. Oj, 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 vad gott. Mm.